är taggade på att se de här matcherna? Ja! Ja, härligt, bra här inne. Då gör vi så att vi börjar med en dammatch. Minus 60, low kicks. I röd ringhörna så har vi från Bulldog Training Center IF, Cornelia Strandberg. Thank you.
Röd ringhörna,
okej, jag fattar. Du underhöll verkligen idag. Vad ska du göra nu? Du har ju laddat upp för det här. Kvällens första SM-mästarinna, SM-mästare.